Det var ikke kun du, de kom igen i dag, men det skete ikke meget. Det er det. Nej, nej, det. Jag filmat i 9:29 och jag har inte utkommit med. Det kommer att vara bra. Ja, för den syns inte, alltså min, den här, jag vill kalla om fingret för att den startar inte en gång. Men det har upptaget så att det är en liten trick som ska in. Och sen så kommer jag att börja i kvart och filma så att jag driver med. Men, alltså man inte har proffs utan en vad. Ja, det är i alla fall filmen. Men det ser ut att vara sån här barn och så kan man få det överallt. Jag vet inte hur det här som är en
first time we were running away with Julie yesterday. She went, she started off with the dog, but she pulled out with the dog. So the trees is going to be a little bit. Well, you could see it, but it's. Yeah, I know. Job to keep going. Is that a question? Are you changing your eye contact on the line because the trees are away? Lots of trees are steady. Because they were playing table tennis on each other all day. And they were the referees. First one again, infested. I'll be on top more than we're going there. Well, she got everything. Yeah. Well, that's nice to see you come for the first run again.